Syster Christian. Vill jag kommentar? Nya jobbning med övningsgruppen här. Vi vet inte riktigt vad som händer. Det här är de här träningsoverallerna, de här fina gula som vi har sponsrat, Bus for Africa. De borde ha varit orange tycker jag, men det är lite så surrealistiskt att springa runt där och inte fatta vad som händer. Hey,